Until our tre minuter. Skit alltså, åh vad kul. Tre minuter, tre, ja, vad fan fina alltså. Abborre till. En abborre till. En till. Stjäk. Det är så mycket abborre här. Kasta. Och sen fiska på en gång. Nej, misslyckade nu. Ta en gång till. Se. Oj. En gång till. Det är för långt. Måste komma. Måste göra det. Misslyckades igen. Vad händer nu? Precis när jag filmar. Ingen fisk. Se. Nu. Nu har jag den här. Ja men den är liten ju. Du får simma lite till nästa år. Här. Oj.
en gång till. Oj, tappar. Tappade. Ja, oh, vamos. Kom igen då, kom igen då. Action. Aj. Tappade. Ja, oh, kom igen då, kom igen då, kom igen då, kom igen då. Det är så kul att fiska abborre tycker jag. Underbart. Rolig fiske. De är också kämpiga. Ska prova nästa tunnel. Den är ganska bra faktiskt. Titta, det är fint. Fint att bara. Det är ju fint att bara. Den är fint. Oj, shit. Jag kunde klara sig igen. Vad störst alltså. Vamos. Kom igen då. Vända. Jag ska närma mig lite nu. Får se. Får se vad som händer. Här är bra. Här är jättebra tycker jag. Jag är precis här i tunneln. Detta med vita. Där inne är de. Där i hörnen. Där kommer han åt säkert. Vi får se. Ja. Hade en hugg där. Kom igen då. Uff. Nej. Tappade. Ja,
Vale. Sì, oh, un vitre. Oh, yeah. Oh shit! Tappare, va fint. Oh, va fint det va. Nu kommer ett stort. Här är lite, här är fint. Fint där borta. Fint. Vilken fint alltså. Mycket fint där bara. Nu är det slut för idag. Det är sista kast. En och en halv timme. Många är det här. Stora bara. 15 kanske. 16. Någonting sånt. Ja. Dags att åka hem. Det var så kul! Cool.